Då två! Välkomna! Nu kör vi, Evelina. Vi vet inte ens vart vi är. Vi vet att vi har lagt i båten i en sjö. Vi vet ingenting annat än det. Bättre! Åh, stor macka! Det här är en riktigt stor. Det här är en big fiber. Det här är en heavy gun. Oj, jag såg. Oh, det är bra inte. Försiktigt. Nej, längre. Nej, större. Det är 20 sekunder till start och vi låg här i godan ro. Kolla där, kommer de. Fästingarna ner. Nej, oj. Nej, godkänt. Vänta, går vi jävlar. Alltid något. Varje fisk man får från pappret är ju ändå... Känns ändå bra på något sätt. Nästa åmynning. Nej. Ta den. Nej, lite större. Jävlar. Det är verkligen. Åh, så är jag. Ja, nu vart det jobbigt om vi ska stanna en stund. Känner du det? Man vet ju ingenting. Detta är ju Lake X med en twist. Ja, det här är ju så mycket Lake X det kan bli. Ja. Snyggt. Den är lite finare. Ja. Nu lyfter man. Pressa nu. Ja. God. Kanon. Jävlar, vilket hugg. Det var fan bra jävla hugg. Ja. Fy fan, vilket dåligt. Det lät mer som någon som trampar på en spik eller någonting. Vilket jävla dåligt skådespeleri. Det värsta är när man står så här bredvid folk, det är liksom då om de börjar få fisk. Ja. När det börjar bli det här psyket liksom. Det bästa är om man gör samma sak fast mot dem. Ja. Nu får han. Den är stor. Jävlar vad han drar. Är du med? Va? Det var den. Han är efter. Den är stor. Kommer du? Japp. Ja! Det är ungefär som man har gått igenom skogen och du vet, kommit fram till en orörd sjö och gör sina första kast runt näckrosorna. Det är exakt samma känsla. Då tog han på hjulet. Ja, den här är bättre. Uff, vilket hugg. Coolt. Snyggt. Vilket jävla hugg. Det är ett sånt här ställe att om man kommer... Ja. Där. Ja, den här är godkänd. Godkänd. Fan, vad bra han är. Det är den unga generationen. Han är stekhet. Andreas Seger. Remember his name. Problemet med det här är att ingen vet någonting, inte fått information, ingenting, åker karavan. Fånga fisk nu, annars får du stryk. Det är så jävla coolt. Ja, det är coolt. Åh, oh, jävla, en till. Bättre. Oh, det är en 80 till. Mac rubber offset, vet du. Vilket jävla hugg, alltså. Fy fan. Kolla, virveln. Det här är bättre. Ja, det här är bättre. Så var det, lite vassig.